Ett par snygga fälgar är mycket för utseendet på Volvo. Det kan vi alla vara överens om. Och utöver fälgar så är väl få saker som gör så mycket för utseendet som samtidigt är enkla att montera som spacers. Och spacers monteras mellan bromsskivan och hjulet för att flytta ut fälgen och samtidigt fylla ut hjulhuset mer och ge Volvo en aggressivare framtoning. Volvo blir dessutom stabilare i kurvorna tack vare den bredare spårvidden. Till och med så lite som 15 mm gör stor skillnad. Kom så ska jag visa vilka spacers vi har. Våra spacers finns från 5 till 40 mm, men att flytta ut hjulet är inte det enda du kan göra med spacers. Tycker du om Volvo lika mycket som oss? Ja, men då måste du ju prenumerera på kanalen, för här handlar allt om Volvo. Så alla de här spacerserna, de gör samma sak. De flyttar bara ut hjulet. Och då finns de i 5, 10, 15, 25, 30, 35 och även 40 mm. Så dessa har då samma navmått här mot bromsskivan och navet som den har utifrån här. Och sen har vi dessa då som antingen förminskar eller förstorar navmåttet beroende på vad man behöver. Så till exempel om du har en äldre Volvo och vill montera nyare hjul, då kommer du behöva spacers för att byta dels storlek på navmåttet, men även få ut fälgarna genom att det är olika ET på de äldre och de nyare bilarna. Och vad finns det då för nackdelar och vad ska man undvika med spacers? Nackdelen med bredare spårvidd är att det ökar hävstångseffekten på styrningen, vilket gör att det slits mer på framvagnsdelarna. Viktigt att tänka på att hjulet inte får gå utanför skärmkanten. Och ska man hårdra lagen för helbilsgodkända bilar, då får du inte montera spacers. Knappt ens byta en lampa. Och alla våra spacers tillverkas efter Volvo-modellens specifika navmått i en stark aluminium med en ytbehandling av eloxering i svart för att förhindra korrosion och för att spacerplattorna ska sitta snyggt bakom fälgen. Och självklart ingår längre hjulbultar i kitten så att det är så enkelt som möjligt för dig. Och när du ändå ska montera spacers så passa på att måla bromshoken. Du hittar en video på hur man gör det uppe här. Tack för att titta. Ha en bra dag.